Omställning, det berör ju egentligen alla aspekter av hållbarhet, ekologisk, social, ekonomisk och mänsklig. Och framförallt hur de hör ihop och hur viktigt det är att förstå att de yttre kriserna vi ser också hänger samman med vårt inre förhållningssätt, vår världsbild, vår förståelse av världen. Så när vi förändrar oss själva och vårt tänkande så kan vi också förändra världen. Vi kan leva ett fantastiskt bra liv på den här planeten utan att tära på dess resurser. Men vi är verkligen inte där idag. Därför behövs omställning. Vi behöver göra saker på nya sätt. Och det handlar både om att göra samhället enklare, att göra det enklare att göra de rätta valen. Men det handlar också om positiva exempel som individer. Det kan vara olika för olika människor, men det finns lösningar för alla och de behöver vi hitta, testa och visa fram. Det enda hopp jag hittar, det är människor som tar tag i problemet och inte bara gnäller. Människor som gör saker och inte bara protesterar. Människor som förändrar praktiskt i grunden, sätt att leva, sätt att producera och inte bara ha massa teorier om hur det ska göras någon gång sen. Jag tror inte att det sättet vi lever i samhället är långsiktigt hållbart. Det är varken rättvist mot oss själva eller mot världen. Så jag tror att det krävs någon form av förändring. Jag tror dessutom att det här konsumtionssamhället som huvudsakligen premierar mängd prylar är inte rätt. Jag är jordbrukare i västra delen av Lund. Vi sysslar med odling bland annat av grönsaker och sysslar med socialt företagande. Så vi har startat ett arbetsintegrerande socialt företag med vinstutdelningsbegränsning. Jag har startat sambruket här i mitten av Skåne, Sösdalabygden. Som ett sätt för folk att förbereda sig, lära sig mer om hur man producerar sin egen mat. Och inte bara det, utan att man försöker att integrera vår verksamhet med sånt som händer runt omkring. Andra som håller på med mat på olika sätt vill vi jobba tillsammans med. Man behöver liksom bygga en lokal ekonomi runt en lokaliserad produktion av livsmedel. I februari i år så bildar vi en ekonomisk förening med syfte då att ha en lokal butik där vi kan sälja de närproducerade livsmedel. Och vårt viktigaste fokus var att det skulle vara lättillgängligt. Och den här gruppen på 5 personer blev 10, det blev 20, 30, 50. Och idag så är vi 270 medlemmar som hela tiden driver den här butiken 6 dagar i veckan på mindre än ett år. Och det vi gör är att vi vill ha bra mat, det ska vara lokal mat. Vi vill stötta de småskaliga producenterna. För det är väldigt svårt att få bra mat mitt i Helsingborg. Så då skapar vi den här butiken. Jag gillar att det är närodlat och att det är ekologiskt. Och jag gillar det här att man kan ta med sig sin behållare eller påse och så kan man få till exempel pasta eller ris eller vad det är utan förpackning. Utan jag har med min egen förpackning, det gillar jag. Och jag gillar det här idén att man gör ett kooperativ så man kan förverkliga de här möjligheten att handla så här. Vi har precis köpt mark här på landet. Så det kommer att bli riktigt stort att kunna börja med den där ändring och kunna leva lite mer med naturen och självförsörjande sätt. Jag håller på med byggnadsvård och ekobygg. Så nu kan jag ju få lov att implementera det på vårt eget hus som vi ska bygga och integrera alla principer. Jag driver en permakulturträdgård i ett litet småbruk i en ekoby på Österlen. Jag kom hit för 12 år sedan. Vi hade rest omkring i Europa i 5 år och vi letade efter en kollektiv plats där vi kunde samverka med andra människor. Och vad jag gör idag är att jag jobbar för en hög grad av självförsörjning för oss, för vår familj. Och jag levererar grönsaker till restauranger, kaféer och till privatpersoner. Jag ville bygga upp någonting som inte bara var för vår del, utan jag ville börja med lite småskalig kursverksamhet
Jag lär andra. Jag tar emot praktikanter, unga volontärer från hela världen som kommer hit och lär sig odla och lär sig ett nytt sätt att leva och ett nytt sätt att tänka genom att de får vara delaktiga här. De får bo här mot mat- och husrum. Och på samma vis så tar jag emot praktikanter från trädgårdsskolor. Och det är inte bara att de ska lära sig odla ekologiskt. De ska lära sig att man kan välja själv. En hållbar framtid handlar inte bara om ekologisk mat. Det handlar om att tänka om helt och hållet. Jag har solceller på mitt tak. Jag satte upp dem när min son var nyfödd. Jag kände att nu vill jag verkligen försöka göra egen förnybar el för att visa för honom också att det går att göra saker på ett hållbart sätt. Ekonomin har också varit bättre än jag trodde i början. Vi tänkte att det skulle nog ta ungefär 10 år innan investeringen hade betalat tillbaka sig. Men vi har fått bra betalt för elen som vi säljer på nätet, så det kommer att gå fortare än så. Och det känns verkligen skönt att gå ner i källaren och kolla på mätaren. Idag har vi producerat lite el till som inte har behövt någon kol eller kärnkraft. I Naturskyddsföreningen Skåne så har vi väldigt mycket på vårt bord, men allting som rör miljö och natur är någonting som vi är intresserade av. Vi och våra medlemmar. Vi är Skånes största miljö- och naturvårdsorganisation med ungefär 25 000 medlemmar. Och det är allt möjligt som vi arbetar med eller sysslar med. Och det är våra medlemmar såklart som bestämmer vad vi ska göra. Så det är allt från fågelskådning till svampplockning till försöka påverka makthavare, politiker, myndigheter och andra organisationer att ta beslut som är bra för naturen och miljön. Och vi sysslar också väldigt mycket med samarbete med andra organisationer och försöker hitta på saker och göra saker som kan locka och stimulera till besök i naturen. För många år sedan frågade vi grabben vad vi ska göra på semestern. Ja, sa en glad 10-åring, kan vi inte cykla på semestern? Och vi tog en tur från Lund in i Danmark. Och sen blev vi bitna av det här så att vi fortsatte att cykla på semestern. Vi har varit på Österlen, vi har varit i Österrike. Vi har cyklat, den längsta cyklingen till Vasa i Finland. Och då kan man säga att vi får ta båt också, att man färdas på både skepp och hoj. När man är ute och cyklar så här så då och då får man passera en större väg. Och när man då kommer på en bro så kan man ju undra, vad gör alla människor som sitter där i sina plåtlådor? De har inte förstått hur skönt det är att vara ute i naturen. På senare år så har vi mer hållit oss i Skåne och upptäcker den nära naturen och det nära landskapet. Det kan vara med eller utan övernattning. Och för att samla de här erfarenheterna så har vi gjort en cykelkarta över Lunds omgivningar. För att visa att det finns cyklingsbara vägar överallt. Det finns fullt av småvägar. Det är inte alls livsfarligt att cykla bara man väljer lämpliga vägar. Jag har ju jobbat för Holma folkhögskola under många år och det som har lett mig in till den här gruppen av människor är ju mina intressen för hållbarhet, men kanske också mest kopplingen mellan, vad ska vi säga, den teoretiska och den praktiska hållbarheten. Det finns en tendens att hållbarhet blir ett resonemang uppe i huvudet och det bygger upp något slags dåligt samvete och en känsla av otillräcklighet. Så det jag gör handlar ju väldigt mycket om att bryta ner barriärer för att pröva. De ämnen som handlar om hur vi håller oss mätta, håller oss varma, har ett intressant socialt liv, hur vi kan transportera oss, hur vi kan laga våran mat och fixa kläderna kanske. Sånt som vi behöver i vardagslivet. Det är väldigt viktigt för mig. Ekotopia är ett kunskapscenter för medskapande av en hållbar framtid. Ekotopia kommer nu att bli en inkubator för miljö- och samhällsentreprenörer som ska få möjlighet här att starta upp, att lära sig grunderna för entreprenörskap för att sedan kunna gå ut och driva sina egna verksamheter. Det finns också omställningsgrupper här
och det finns en frögrupp. Vi har hållit på nu, hur många år? Jag tror att vi har hållit på 5 år. Den ena är ansvarig för rödbetor, den andra är ansvarig för gurkor och så vidare. Och vi har hållit på och dratt fram våra egna fröer och vi möts sedan. Och det finns en grupp också, en gemenskapsodling, och då lämnar vi över fröer till dem också som de kan odla. Skogsträdgården, det är ju något väldigt nytt i Sverige, men det är som vi ser ett väldigt intressant sätt att odla på, där man jobbar tillsammans med naturen. Vi har naturliga ekosystem som modell. De här systemen, alltså, de är väldigt självgående kan man säga. Alltså, de sköter sig till stor del själva. Och det handlar mer om att vi måste förstå de här, hur ekosystemen fungerar och samverka med dem. Och det är väldigt nödvändigt framöver, därför att hela vår existens bygger på att de här naturliga ekosystemen har under miljontals år gjort att vi existerar överhuvudtaget. Och nu har vi då hittat olja och vi har hittat andra saker, så vi bara kör på liksom. Som om vi var helt isolerade från naturen. Och vi måste tillbaka igen helt enkelt för att kunna överleva. För vi måste ha som modell någonting som har överlevt under väldigt många år. Vi odlar träd och buskar och klätterväxter och låga örter tillsammans. Så vi skapar ekosystem, försöker imitera naturen, skogsbryn där vi faktiskt har de mest producerande systemen och den största biologiska mångfalden. Och just här så har jag designat ett system som ska ge oss väldigt mycket mat, det är tanken. Vi har mycket frukt, mycket bär, väldigt mycket bladgrönt och även en hel del lite rotfrukter och lite spannmål tänkte jag säga, men det är inte riktigt samma sak. Örter som producerar kolhydrater till oss. Och så har vi nötterna bakom med kastanjen, ätlig kastanj. Och mitt framför mig har vi även en liten hassellund. Så i ett sånt här system kan vi verkligen få ut allt som vi behöver för att kunna äta. Och ändå behöver vi knappt tillföra någon energi när vi väl har fått det i rullning. I vår omställningsgrupp i Malmö så har det visat sig att det är inre omställning som binder oss tillsammans. Och det känns som att det är det syftet just vår grupp har kommit att ha liksom, i Malmö. Och inre omställning handlar ju om, på ett sätt så är det att vi måste ge ett utrymme att prata om även hur vi mår och hur vi kan själva förändra oss i, inte bara beteende, men hur vi tänker och hur vi relaterar till att den här förändringen som sker. För den yttre förändringen kan inte bara ske, och jag skulle säga att den till och med börjar med den inre aspekten. Men man märker det så fort man ger utrymme att prata om de här sakerna, så har alla väldigt mycket att säga och tycker det är fruktansvärt skönt. Så det utrymmet tycker vi att inre omställning fyller så. Vi är i Rosengård och i herrgården. Vi planterar växter, för växter är jätteviktiga för naturen. Vi jobbar med både barn och vuxna här för att låta dem odla i rabatterna som finns här på herrgården. Det är ett fantastiskt trevligt arbete att kunna hjälpa både barn och vuxna att komma igång och odla. Barnen är med oss hela tiden när vi planterar och gräver, och de planterar träd och skördar och är med i hela processen faktiskt året runt. Och de vuxna kan adoptera rabatter som de sedan odlar i, och det har vi gjort nu under flera år. Vi har hållit på sedan 2010 har vi hållit på här i Malmö. Omställning för mig är livskvalitet. Det handlar om att bo och arbeta i en attraktiv miljö. Omställning för mig är hoppet om ett liv som är bättre för mig och alla andra. Omställning för mig är att öppet prata om de problemen som finns och försöka hitta nya lösningar. För mig är omställning en del av vad vi står för naturligt i världen idag. Att evolutionen har tagit oss hit, och det är det vi behöver fullfölja helt enkelt. Så det är mycket förändring på gång. Och därför tror jag att vi måste göra något, var och en av oss. Vi
som är gräsrötter i detta samhälle, vi har fått ett jätteansvar, för makten ligger plötsligen hos oss och vi ska skapa det nya samhället.